Hej och välkomna till Folkkyrkans videoblogg. Vi har nu äntligen kommit fram till kapitel 24 i Matteus. Vid de tidigare två bloggarna så var vi 23 för att förbereda oss inför 24. Och nu har alltså, som vi sa, Jesus fullständigt, kan man säga, klätt av fariserna och deklarerat dom över den. Och nu är Jesus och lärjungarna på väg ut ur templet. Så vi måste veta var de befinner sig. De håller på att lämna templet. Och 24:1 står det så här: när Jesus lämnade templet och var på väg ut kom hans lärjungar fram för att visa honom på tempelbyggnaderna. Men han sa till dem: ser ni allt detta? Jag säger er sanningen. Alltså, Jesus är väldigt tydlig här. Här ska inte lämnas sten på sten. Allt ska rivas ner. Och lärjungarna hade ju strax innan fått reda på vad som gällde för fariserna, och nu frågar de vad som gäller för templet och tempelsystemet. Och Jesus svarar med en tydlig profetia som vi vet uppfylldes till 100%. Allt ska rivas ner. Det var ju så här att de var tvungna att plocka ner stenarna sten för sten, för de var fyllda, så det fanns, de ville komma åt guldet då så småningom. Så här är han väldigt, väldigt tydlig på vad som ska ske med templet och tempelsystemet. Tack så mycket.